Lektion 1. Springavakening. Har du märkt hur varmt det har blivit på sistone? Ja, det är fantastiskt. Träden börjar knoppa av färska löv. Det känns som att naturen vaknar efter en lång vinter. Absolut. Blommorna blommar också, och allt ser så levande ut. Jag älskar att gå i parken under den här tiden på året. Jag också. Det är något speciellt med den friska luften och solskenet. Det är en perfekt tid för en picknick, tycker du inte? Ja, jag kan redan tänka mig att vi sitter under ett träd och njuter av god mat. Och vi kan se löven dansa i vinden. Lektion 2. Perfekt läge. Jag hittade ett bra hotell som ligger nära alla attraktioner. Det låter perfekt. Kollade du recensionerna? Ja, de är mest positiva, vilket är betryggande. Det är alltid bra att veta vad andra tycker innan du bokar. Exakt. Dessutom är det inom gångavstånd från de viktigaste sevärdheterna. Det kommer att spara tid och transportkostnader. Och vi kan utforska mer utan att känna oss förhastade. Jag älskar tanken på att promenera genom staden tillsammans. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr fyllt av minnen. Lektion 3. Bussbiljettförfrågan. Hur mycket kostar en bussbiljett för en enkel resa? Det är vanligtvis runt $2, beroende på stad. Det är ganska prisvärt. Vi kan spara pengar på transporter. Ja, och det gör det lättare att resa runt. Tycker du att vi borde skaffa dagskort istället? Det kan vara en bra idé om vi planerar att använda bussen flera gånger. Sann. Allt handlar om att få ut det mesta av vår budget. Och det ger oss friheten att utforska fler områden. Det gillar jag. Låt oss titta närmare på det. Lektion 4. Affärsinsikter. Många branscher har minskat sina lönekostnader avsevärt. Ja, och det har ökat vinsten avsevärt i Nordamerika. Det är fascinerande att se hur företag anpassar sig till förändringar. Absolut. Tekniken spelar en stor roll i dessa omvandlingar. Automatisering har effektiviserat många processer, eller hur? Det har det, vilket gör verksamheten mer effektiv och kostnadseffektiv. Jag är nyfiken på att se hur denna trend kommer att utvecklas i framtiden. Jag också. Det ska bli intressant att se innovationerna. Det är ett dynamiskt fält som håller oss på tårna. Lektion 5. Packningstips. Jag förberedde en bra punkt om vad jag skulle packa inför resan. Har du några förslag? Jag tycker att vi ska ta hänsyn till vädret och planerade aktiviteter. Det är vettigt. Att lägga kläder i lager är alltid en bra idé. Ja, och glöm inte bekväma skor för promenader. Absolut. Jag tar också med en lätt jacka för säkerhets skull. Bra tänkande. Låt oss göra en checklista för att hålla ordning. Det låter som en plan. Jag vill se till att vi inte glömmer någonting. Jag också.
Det hjälper oss att få en stressfri resa. Lektion 6. Direkt bussåtkomst. Ja, det finns en direktbuss som tar dig direkt till parkens entré. Det är riktigt bekvämt. Det sparar oss mycket krångel. Exakt. Inget behov av att överföra eller oroa dig för att gå vilse. Jag uppskattar det, särskilt när vi är peppade på att utforska. Det kommer att ge oss mer tid att njuta av parken när vi väl anländer. Jag kan inte vänta med att se alla vackra sevärdheter där. Och vi kan ta massor av bilder för att minnas dagen. Helt klart. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Låt oss se till att vi kontrollerar busschemat i förväg. Lektion 7. Ändra trender. Min mamma säger att modeflugor förändras hela tiden. Det är sant. Ena dagen kan något vara populärt och nästa är det glömt. Det är fascinerande hur snabbt trender kan skifta. Ja, och sociala medier påverkar ofta dessa förändringar. Jag antar att folk alltid letar efter nästa stora grej. Exakt. Det håller branschen spännande men oförutsägbar. Tror du att några aktuella modeflugor kommer att hålla? Vissa kanske, men många kommer så småningom att försvinna. Det ska bli intressant att se vilka som håller i sig med tiden. Lektion 8. Hotellval. Jag har hittat ett lämpligt hotell för vår vistelse. Åh, det är jättebra. Vad är den totala kostnaden för 5 nätter? Det är $600, vilket är rimligt för området. Det låter rättvist, särskilt med tanke på dess läge. Ja, det är nära till alla sevärdheter vi vill besöka. Jag tror att det kommer att vara värt varenda krona för bekvämligheten. Absolut. Det gör det så mycket lättare att planera våra aktiviteter. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Låt oss gå vidare och boka det snart. Lektion 9. Sevärdheter som måste ses. Finns det några sevärdheter vi inte bör missa? Ja, definitivt. Museet har högsta prioritet på min lista. Jag har hört att den har några otroliga utställningar. Det gör det. Och konstgalleriet bredvid är också fantastiskt. Låter som en perfekt kombination för en kulturdag. Dessutom borde vi kolla in de lokala parkerna när vi är där. Bra idé. Naturen ger en fin balans till den urbana upplevelsen. Exakt. Jag vill njuta av både konsten och naturen. Det kommer att bli en så givande resa. Lektion 10. Sammanfattning. Absolut. Låt oss sammanfatta för att säkerställa att vi är på samma sida. Det är en bra idé. Det hjälper oss att klargöra allt vi har diskuterat hittills. Så vi kom överens om huvudpunkterna angående projektets tidslinje. Ja, och vi beskrev också nyckelansvaret för varje gruppmedlem. Okej, och vi måste slutföra budgeten senast nästa vecka. Precis. Och glöm inte presentationen vi behöver för intressenterna. Bra poäng.
Låt oss se till att vi har all nödvändig information redo. Håller med. Det är viktigt att ge dem en tydlig bild. Om vi håller oss till den här planen borde vi vara i bra form. Lektion 11. Rättssystem. En av de viktigaste aspekterna av rättssystemen i USA är rättsprocess. Absolut. Korrekt process säkerställer att alla får en rättvis rättegång. Det är grundläggande för att upprätthålla allmänhetens förtroende för rättssystemet. Ja, utan det skulle folk känna att deras rättigheter är i fara. Precis. Och det skyddar individer från felaktiga fällande domar. Dessutom bidrar det till att upprätthålla principen om likhet inför lagen. Ja, alla, oavsett status, förtjänar samma rättsliga skydd. Det är en kritisk del av det som får systemet att fungera effektivt. Att säkerställa rättvisa är faktiskt avgörande för att rättvisa ska segra. Lektion 12. Planera en resa. Jag funderar på att planera en resa till flera länder. Det låter spännande. Vilka länder överväger du? Jag tittar på Italien, Spanien och kanske Japan. Det är fantastiska val. Var och en har sin unika kultur och attraktioner. Exakt. Jag vill uppleva historien och maten på varje plats. Har du tänkt på den bästa tiden att besöka varje land? Ja, jag vill åka under våren för behagligt väder. Det är ett smart drag. Våren bjuder på vacker natur. Dessutom ger färre turister en trevligare upplevelse. Lektion 13. Intellektuell nyfikenhet. Praktiskt taget ett substitut för intellektuell nyfikenhet är den mängd information som finns tillgänglig online. Det är sant. Internet öppnar för oändliga möjligheter för lärande. Det gör det, men ibland kan det vara överväldigande med så mycket innehåll. Ja, att filtrera igenom informationen är nyckeln till att hitta användbara resurser. Precis, och det hjälper att ha ett specifikt ämne i åtanke. Okej, att ha ett fokus gör sökningen mer produktiv. Det är fantastiskt hur varje gammal svart tavla har ersatts av digitala verktyg. Ja, tekniken har förändrat vårt sätt att få tillgång till kunskap. Det är en fascinerande tid att vara lärande, det är helt klart. Lektion 14. Mikrovågsförslag. Hej, jag behöver en ny mikrovågsugn till mitt kök. Några förslag. Säker. Letar du efter en specifik typ eller storlek? Jag föredrar något kompakt men tillräckligt kraftfullt för mina behov. Det är vettigt. Har du funderat på en konvektionsmikrovågsugn? Det har jag inte, men jag har hört att de lagar mat jämnare. Exakt. De kan vara ett bra komplement till alla kök. Vilka märken rekommenderar du? Jag har hört bra saker om Panasonic och Breville. Bra, jag ska definitivt kolla upp dem. Lektion 15. Inträdesavgift. Bra, är det entréavgift till parken? Ja, det finns en liten avgift för vuxna, men det är värt det. Vad kostar det? Det brukar vara runt $10 per person.
Det verkar rimligt för en rolig dag. Absolut. Och barn kommer ofta in gratis. Det är en bonus. Finns det några rabatter för grupper? Ja, de erbjuder grupppriser om ni är fler än 10 personer. Låter som ett perfekt utflyktstillfälle. Lektion 16. Uppehållslängd. Vår maximala vistelse är 7 dagar. Hur många nätter behöver du? Jag tror att 5 nätter skulle vara perfekt för min resa. Det låter rimligt. Du kommer att ha tillräckligt med tid att utforska. Ja, och jag kan alltid förlänga om jag vill stanna längre. Precis. Flexibilitet är nyckeln när du reser. Jag vill vara säker på att jag inte missar några attraktioner. Det är rätt tillvägagångssätt. Planering är avgörande för en fantastisk upplevelse. Jag ska börja leta efter boende snart. Säg till om du behöver hjälp med det. Lektion 17. Handla mat. Jag måste köpa mat till min familj i helgen. Det låter som en plan. Har du en lista klar? Inte än, men jag ska börja skriva ner vad vi behöver. Bra idé. Det hjälper att hålla ordning på när du handlar. Ja, jag brukar få en kundvagn från framsidan av butiken. Smart drag. Det sparar tid när du har mycket att köpa. Precis, och jag kan lätt hantera tunga föremål på det sättet. Dessutom låter det dig hålla reda på din budget när du handlar. Absolut. Jag försöker alltid hålla mig till min lista och budget. Lektion 18. Dokumentationskrav. Vi har ingen specifik gräns, men större belopp kan kräva ytterligare dokumentation. Det är viktigt att veta. Tydlighet hjälper till att undvika problem senare. Ja, det är alltid bättre att vara förberedd i förväg. Exakt. Att ha rätt pappersarbete kan spara mycket krångel. Vilken typ av dokument ska jag förvänta mig att tillhandahålla? Vanligtvis krävs bevis på identitet och inkomst för större transaktioner. Det är vettigt. De måste verifiera din finansiella stabilitet. Ja, och ibland ber de om referenser också. Jag ska se till att jag samlar allt som behövs innan jag ansöker. Lektion 19. Frukostalternativ. Jag letar efter frukostalternativ i det området. Jag ska börja leta på nätet efter några bra ställen att rekommendera. Det skulle vara jättebra. Jag älskar att prova lokala kafer. Det finns några fantastiska platser kända för sina brunkmenyer. Perfekt. Jag njuter av en rejäl frukost för att kickstarta min dag. Jag också. Färsk frukt och bakverk är alltid en njutning. Ja, och en god kopp kaffe är viktigt. Absolut. Jag hittar de bäst rankade platserna för oss. Tack. Jag kan inte vänta med att utforska frukostscenen där. Lektion 20. Goda minnen. Efter en lång dag på stranden känner jag mig trött och smutsig, men det var värt det. Jag håller helt med. Vi hade en fantastisk tid och de minnen kommer att stanna hos oss.
Att simma i havet var spännande och vågorna var perfekta att fånga. Ja, och låt oss inte glömma den utsökta picknicken vi hade på stranden. Att färsk frukt och de där smörgåsarna var precis vad vi behövde efter simningen. Jag älskade att titta på solnedgången medan vi åt. Det var bildperfekt. Nu när vi går hem kan jag inte låta bli att le när jag tänker på allt det roliga vi hade. Jag också. Dagar som denna påminner oss om de små äventyren som gör livet speciellt. Vi borde definitivt göra detta snart igen. Det är ett bra sätt att varva ner. Lektion 21. Aktivitetsöversikt. Dessa aktiviteter inkluderar ordertagning, kreditupplysningar och produktionsschemaläggning, eller hur? Exakt. Varje del spelar en viktig roll för att säkerställa smidig drift. Jag känner att förståelsen av denna process är avgörande för vår effektivitet. Definitivt. Det hjälper oss att hålla reda på allt och undvika förvirring senare. Dessutom kan vara organiserad spara oss mycket tid i det långa loppet. Jag kunde inte hålla med mer. Ett strukturerat tillvägagångssätt leder till bättre resultat. Så vad tycker du är den mest utmanande delen av denna process? Jag tror att det kan vara svårt att hantera scheman, särskilt under högtrafik. Det är vettigt. Om vi kommunicerar bra borde det lätta en del av den pressen. Lektion 22. Tolerans och ursäkter. Det är intressant hur vi ofta tolererar ondska i samhället, eller hur? Absolut. Vi verkar ursäkta oss själva, speciellt när vuxna gör detsamma. Det skapar en oroande norm där dåligt beteende förbises. Ja, och det är ett dåligt exempel för yngre generationer. Jag tror att det är viktigt att hålla oss själva ansvariga för våra handlingar. Definitivt. Medvetenhet är det första steget mot att göra en förändring. Hur tror du att vi kan uppmuntra andra att stå emot detta? Genom att främja öppna diskussioner om etik och ansvar. Det låter som en bra idé. Konversationer kan väcka förändring. Lektion 23. Värdefulla anslutningar. Värdefulla kontakter är viktiga i vår bransch. Tycker du inte? Ja, verkligen. Nätverk kan öppna så många dörrar för oss. Har du tänkt på vår marknadsföringsstrategi för att nå ut? Jag har. Jag tror att vi bör fokusera på att bygga genuina relationer. Det är avgörande. Människor uppskattar autenticitet mer än något annat. Exakt. Vi borde delta i fler evenemang för att träffa potentiella partners. Jag håller med. Det är ett bra sätt att visa upp vårt arbete och få kontakt personligen. Dessutom kan vi lära av andra och dela våra erfarenheter. Den typen av samarbete kan leda till fantastiska möjligheter. Lektion 24. Personlig tid. Det är svårt att hitta tid för personliga intressen, eller hur? Absolut. Livet kan bli så hektiskt att det är svårt att få plats för oss själva. Hur lyckas du ägna tid åt det du tycker om? Jag brukar avsätta specifika dagar i min kalender bara för mig. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Det borde jag också prova.
Det hjälper mig verkligen att ladda om och hålla mig balanserad i mitt liv. Vilka aktiviteter gillar du mest under din privata tid? Jag älskar att läsa och utforska nya platser. Det håller mig fräsch. Det låter som perfekta sätt att koppla av och berika ditt liv. Lektion 25. Att göra skillnad. Det är fantastiskt hur även små handlingar kan göra skillnad för planeten. Definitivt. Varje liten ansträngning räknas till en större förändring. Jag tror att det är vårt ansvar att vara uppmärksam på våra handlingar. Håller med. Varje steg vi tar kan inspirera andra att göra detsamma. Vilka små förändringar har du gjort i ditt dagliga liv? Jag har börjat använda återanvändbara påsar och minskat plastavfallet. Det är fantastiskt. Jag har försökt spara energi hemma. Varje ansträngning spelar roll och det skapar en ringeffekt. Tillsammans kan vi motivera fler att gå med i saken. Lektion 26. Konkurrenskraftigt erbjudande. Vi har noga övervägt våra kostnader och marknadsvillkor, eller hur? Ja, och jag tror att vårt erbjudande är både konkurrenskraftigt och tilltalande. Vad skiljer vårt förslag från andra på marknaden? Vi tillhandahåller exceptionell kvalitet och kundservice, vilket är avgörande. Det är en stark sida. Kunder uppskattar värde för sin investering. Exakt. Det bör vi lyfta fram i våra presentationer. Jag håller med. Det är viktigt att tydligt kommunicera våra styrkor. Låt oss också samla in vittnesmål för att bygga upp trovärdighet. Bra idé. Verkliga upplevelser kan påverka potentiella kunder avsevärt. Lektion 27. Sjukhusvistelse. Jag kommer inte att vara på sjukhuset över natten, tack och lov. Det är en lättnad. Så när ska du åka hem? Jag åker hem senare under dagen efter min operation. Det låter hanterbart. Kommer dina föräldrar att finnas där för att stötta dig? Ja, de kommer att se till att jag är bekväm när jag är hemma. Det är fantastiskt att ha familj i närheten under tillfrisknandet. Definitivt. Deras stöd gör processen mycket lättare. Kom bara ihåg att ta det lugnt och vila så mycket du kan. Jag ska. Jag uppskattar råden. Det är viktigt att lyssna på min kropp. Lektion 28. Huvuddider. Att förstå huvuddiderna är nyckeln till effektiv kommunikation. Tror du inte? Absolut. Det hjälper oss att förmedla våra budskap tydligt. Vad tror du är det bästa sättet att se till att alla är på samma sida? Jag tror att det kan vara riktigt bra att sammanfatta diskussioner. Det är en bra poäng. Det stärker förståelsen för alla inblandade. Några sista råd för att göra våra konversationer mer effektfulla. Jag tror att uppmuntrande frågor kan hjälpa till att klargöra eventuell förvirring. Ja, det skapar en mer interaktiv dialog och främjar lärande. Låt oss ha detta i åtanke för vårt nästa möte. Lektion 29. Hotel Comfort. Hotellet vi bor på är ganska bekvämt, eller hur? Ja, det är det verkligen. Jag har njutit av alla bekvämligheter.
Vad har varit din favoritdel av vistelsen hittills? Jag har en fantastisk tid att slappa vid poolen och koppla av. Det låter härligt. Jag har njutit av frukostalternativen de erbjuder. Åh, frukosten är fantastisk. Det sätter en bra ton för dagen. Har du testat den färska frukten? Det är läckert. Ja, det har jag. Det är ett bra sätt att börja morgonen på ett hälsosamt sätt. Jag är glad att vi valde denna plats. Det har varit en underbar upplevelse. Lektion 30. Omedelbar uppmärksamhet. Naturligtvis ska jag låta någon titta på det omedelbart. Det är fantastiskt att höra. Det är viktigt att ta itu med dessa frågor så snart som möjligt. Jag vill se till att allt är löst innan det eskalerar ytterligare. Absolut. Snabba åtgärder kan förhindra många komplikationer längs linjen. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om alla framsteg vi gör. Tack. Jag uppskattar din noggrannhet i att hantera detta ärende. Det är mitt ansvar och jag tar det på allvar. Jag känner mig trygg i att veta att du är på topp. Låt oss peka på basen senare för att diskutera eventuella fynd. Lektion 31. Karriärsträvanden. Jag lutar åt en karriär inom finans. Det verkar lovande. Det låter spännande. Har du haft några intervjuer än? Inte än, men jag söker aktivt till flera tjänster. Det är ett bra tillvägagångssätt. Nätverk kan också vara till stor hjälp. Ja, jag planerar att nå ut till några kontakter i branschen. Det är klokt att använda dina kontakter. De kan ge värdefulla insikter. Jag hoppas kunna få en intervju snart för att få foten innanför dörren. Jag är säker på att du kommer att göra det. Fortsätt bara att bygga upp dina färdigheter och ditt självförtroende. Tack för uppmuntran. Jag kommer definitivt att vara bestämd. Lektion 32. Transporthistoria. I en lång rad utvecklingar byggdes en järnväg för att hjälpa till att utföra dessa mineraler. Det är fascinerande. Det måste ha en avsevärt förbättrad transporteffektivitet. Absolut. Det påskyndade inte bara processen utan minskade också kostnaderna avsevärt. Det är intressant hur en sådan infrastruktur kan förändra en ekonomi. Ja, och det öppnar möjligheter för tillväxt även inom andra sektorer. Tänk bara på de jobb som skapas till följd av denna utveckling. Exakt. Det är en ringeffekt som gynnar hela samhället. Jag älskar att lära mig om hur historien formar vår nutid. Jag också. Det hjälper oss att uppskatta de framsteg vi ofta tar för givna. Lektion 33. Kreativ återvinning. Jag älskar att arbeta med återvunnet material som gamla tidningar och kapsiler. Det är ett så kreativt sätt att bidra till hållbarhet. Det är det verkligen. Varje pjäs kan berätta en unik historia när den förvandlas. Jag beundrar hur du förvandlar det som andra ser som avfall till konst. Tack. Det är tillfredsställande att ge nytt liv åt kasserade föremål. Dessutom ökar det medvetenheten om återvinning och dess betydelse. Exakt.
Det är ett roligt sätt att inspirera andra att bli mer miljömedvetna. Har du funderat på att hålla en workshop för att lära andra? Det är en fantastisk idé. Jag skulle gärna dela min process och inspirera till kreativitet. Lektion 34. Hitta en bärbar dator. Hej, vet du var jag kan hitta en bra bärbar dator för jobbet? Ja, jag har sett några bra alternativ i elektronikaffären i centrum. Det låter lovande. Vilka märken rekommenderar du? Jag har haft goda erfarenheter av märken som Dell och Lenovo. Jag har hört att de är pålitliga. Tycker du att jag ska överväga begagnade? Det kan vara ett smart val om du hittar en i bra skick. Jag ska ha det i åtanke. Jag vill se till att den uppfyller mina arbetsbehov. Definitivt. Gör en lista över vilka funktioner som är viktigast för dig. Bra idé. Jag ska göra lite research innan jag fattar ett beslut. Lektion 35. Reseplanering. Hej, jag planerar en resa till London och behöver lite hjälp med att boka hotellrum. Det låter spännande. Vilken typ av hotell letar du efter? Helst skulle jag vilja ha något centralt, nära de största attraktionerna. Det är ett smart val. Det gör det så mycket lättare att ta sig runt. Exakt. Jag vill maximera min tid på att utforska staden. Har du satt en budget för ditt boende? Ja, jag siktar på något mellanklass som erbjuder bra värde. Det finns många alternativ i den kategorin. Jag kan hjälpa dig att forska. Det skulle jag uppskatta. Tack för din vägledning. Lektion 36. Planetarisk rörelse. Matematiskt förstår vi hur planeterna skulle kretsa runt solen. Det är otroligt hur vetenskapen kan förklara så komplexa rörelser. Ja, speciellt med tanke på att alla vet att jorden kretsar runt solen. Jag tycker att det är fascinerande hur gravitationen spelar en så avgörande roll. Exakt. Det håller allt i balans inom vårt solsystem. Och beräkningarna för att förutsäga deras vägar är otroliga. Det är de verkligen. Det visar vikten av matematik inom astronomi. Jag älskar att lära mig om hur universum fungerar. Det är häpnadsväckande. Jag också. Det påminner oss om vår plats i det stora kosmos. Lektion 37. Husdjursvård. Husdjur håller oss alltid på tårna, eller hur? Absolut. De ger så mycket glädje men också lite kaos. Det är sant. Trots de problem de ibland orsakar, skulle jag inte byta ut dem mot någonting. Exakt. Deras lekfulla karaktär gör att varje dag känns speciell. Och de har ett unikt sätt att trösta oss när vi är nere. Ja, det är som att de vet när vi behöver deras stöd som mest. Vilket är ditt favoritögonblick med ditt husdjur? Jag älskar när min hund hälsar mig i dörren med spänning varje gång. Det är en sådan hjärtevärmande upplevelse. Husdjur vet verkligen hur man förgyller våra dagar.